Frontrunners. Förhoppningsvis kommer vi gilla detta. Men det, om det är vad vi tror, vilket det ser ut på screenshotet, så är det Outrun för tvärmans. 1992, ja. Sega. Vad är det Sega som gjorde Outrun? Ja, det är det. Ja, det får vi väl anta. Åh, vänta lite. Jag är lite jobbig det här. Eftersom det är split screen, så det är rätt stor chans att det här med att man ska ha varsin bil och sitta. Så då får vi fixa det. Ja, vi får ju avsa hit en bil. Från det garaget. Du får stoppa in coins också. Jaha, det gick. Ignition key. Jag gissar på att jag är på vänstra. Fast det gick faktiskt så... Nej, jag är på vänstra. Ja, men jag vill ha den orangea bilen. Så nu har man bil, ja. Hur var du? Här. Där. Ja, det var lite konstigt här. Jag har orange. Kristoffer. Hoppas det går att spela, för bilspel. Ja. La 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 la. Gick det fanta med? Ja. Men varför min? Är det bara att hålla fram joysticken? Nej, jag tog in knappen. Det räcker att hålla fram joysticken. Nej, det gjorde jag inte. Ah, så har jag stannat. Ohohoho, jag är tvåa. Här är ingen här. Ja, det är jag. Jag tar alla såna här mittgrejer. Fast detta är rätt häftigt. Det är inte så jävla fult heller. Jag har ju ramlat efter länge, eller jag har ju släppt fram där, men jag har lite chans när du krockar där. La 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 la. Om inte jag också krockar. Get your motor running. Ja, vad är det? Häst och vagn. Sån västernvagnar. Men hallå, vi är igång klar. De skulle ha kommit fram för hon här sen. Ja, jag leder i alla fall. Leder. Nej! Nej! Det här är fan inte min... Det är ganska snyggt. Ja. Jag skulle precis köra om det idag. Varför stannar han? Jag vet inte. Jag förlorar. Ska vi leder ta... hela matchen! Ska vi ta en till? Ja. Kommer vi då? Ja. Oh, vi är i Sydamerika någonstans nu. Mexiko. Okay, Eastbound and down! Jag var lite missnöjd med störningen, men... Smooth operator. Bad boy. Störningen i sig, kommer man bara förbi den så kan det vara roligt. Det är ju den lilla detaljen med störningen och grafiken och gameplayet. Wild chess. Du var tvungen att ta samma bil som mig. Ja, men vad fan. Ja, det är så jävla. Vadå, kan vi ens säga? Ja, jag är bilen till vänster nu. Christer är Hermes. Bara för jag vann förra, så tar han samma. Wild chaser, yeah. Jag har någon brun med mig. Det gör jag faktiskt. Ja, det gick inte. Nej, då precis. Två helikopter kom då. Ja. En vit Volvo. Svänger in på ringväg. Oh. Känner ingen press, yes! Vill jag ska stanna in så att det blir roligt för dig? Nej, det är inte. Det är nog rätt nära. Jag stannar in där. Jag det är bra, stannar in efter. Åh, det är precis framför mig, Chris. De där jävla nybyggarna. Allvarligt talat, det måste ha stött i tidningen att det skulle vara racing här. Så. Ja, så Amish är ute på... Ja, för sig klart hon läser kanske inte tidningen. Jag blev någon, ja. Vad fan är... Hear yay! Så ja, åh, du är precis bakom mig. Woohoo! Vi måste spela nästan exakt likadant. Ah, ja, jag såg något som studsar. Jag har lärt mig störningen nu, Christer. Famous last one. Crash, ja. Jag älskar musiken. Sån psykedelisk jazz. Precis vad man vill ha när man ska koncentrera sig på vägen. 185 km i timme, en kurva på en berg. Ja. Snabbt, någon startar psykedelisk jazz! Ja. Fan, och så... Nej! Första. Fan! Jag kör förbi dig under tiden. Du klarar inte pressen där, va? Gå, Anders! Aj, som satan! Ja,
Det ja, det var vann det. Och ändå försökte du härma mig med samma bild. Ska vi ta en till? Av samma? Ja. Okej, okay. Sätt dig med runt. Ja, det är inte slut för den. Nej. Nu tar vi annorlunda bilderna. Ja, för du vänjer ju inte någon till samma. Nej. Turn the ignition key. Ja, det är det. Han ser det var ignition key. Jag tycker det är som en knäpp. Okej. Okay. Nu tar jag en svart bil. Jag tar en röd. Okej. Okay. Nu kommer matchen som kommer att äka i en turn. Detta var inte dåligt, det var det inte. Nej. Jävlar vad man slirar igår. Varför drog jag ifrån så jävla snabbt? Jo, ja, jag också. Är det de som har gjort originalet av Archman? Jag vet faktiskt inte det. Eller är detta bara en cheap knock-off? Fast originalet har inte två man sett. Nej. När var detta ifrån? 91. Nej, du hann ändå inte av mig. Jo, du. Men trots att jag krockade här så hade du svårt. Jag har flammor på mig. Nu blev det pressen där. Och, ah. Ja, men den här Amish-folket där, ja, ska ju för fan inte. Det kunde man inte skicka brevdurmor till dem. Kanske det samtidigt som mig. Nu kör jag fort, kör fort. Checkpoint! Nu är det nästan lika bra detta som det var i Sonic. Sonic? Ja. När vi spelar med Henke. Nej, en alla bara. Nej, du skiter i detta! Jag ska säga. Du sa inte så, men du tänkte så. Nej, jag sa inte så. Du fick inte tummen av något. Ja. Du var mig precis. Nej, det var... Här var det svårt att se. Det var svårt att se med de här jävla träden. Men jag är ingen Amish här i alla fall. Nej. Jävlar. Snabba terrängbyten. Ja, verkligen. Jag tror inte du vinner denna här. Ja, kanske, kanske. Kör nej. På helvete! Kanske, ja. Det är bara att gratulera. 3-0. Tack så mycket. 3-0, ja. Bilspel, men jag är... Mycket dåligt. Så många baksäten jag har vaknat upp. Så jag har lärt sig. Ja. Ja, det var okej. Okay. Det var okej. Okay. Det var okej. Okay. Inte mer om det. Vad heter det? Turbo någonting? Outrunners. Det sa jag. Outrunners. Ja, det var